Hejsan allesammans och välkomna till Skyrim med Joakim här på Sparfilen. Detta är det 8:e avsnittet och vi är mitt ute i ödemarken som ni kan se. Och det är då för att vi ska ut och hämta lite kåda från ett träd. Ett heligt träd. Jag vet inte riktigt varför, det är någon flummig tant hemma i Whiterun som ska använda det på något sätt. Ogga in kroppen med det och köra lite ritualdanser och sånt. Jag har ingen aning, men vi är ju krigare så vi får göra grovjobbet där. Gå ut och klubba ner en massa jättespindlar och allt möjligt för att hämta skiten åt henne. Men, det ska bli trevligt och det ska bli det 8:e avsnittet av Skyrim. Är det tänkt. I förra avsnittet så var jag på väg hitåt och härjade lite på landsbygden. Det är väldigt fint här faktiskt. En sjö här och där och lite varma källor ser ut som man kan bada i. Men vi har inte tid för ett dopp just nu. Jag tror att vi hittade ingången här. Jajamensan, Elder Gleam Sanctuary ska vi promenera rätt in i. Och, oj, helt uttröttade, men vi kan ta en promenad ner i grottan här. Måste vara ganska intressant landskap i Skyrim, eller typ intressanta färgarter och så, med tanke på att det är grottor fucking överallt. Och där ser vi ett vattenfall rätt ner också. Ja. Vi kollar läget här inne i den här salen. Tja. Hello there, friend. Sond. Come to enjoy the sight. Och Asta. Så ska vi se, då ska vi ta oss upp till själva trädet här. Yes. Vi har lite sånt här skit. Ofta vi inte kommer igenom. Vad är det här för något? Låga texturer dessutom. Så. Nej, det gick inte att elda heller. Ja, just det. Det är klart. Vi ska använda Nettlebane. Självklart. Där har vi den. Ett enda hugg så viker sig... Är det rötterna? Ja. Mastiga rötter alltså. Men det är klart, det är typ livets träd. Så... Vi fixar den här. Så ska vi tillbaka till Danica. Heter hon. Lundkvinnan. Holy shit, ambush! Spriggan! Okej, nu tror jag att vi får göra så här. Vi får ha flames och healing om vi ska kunna klara det här. Det känns som att de där borde vara svaga mot eld, men jag vet inte. Är de verkligen det? Vi försöker bara ta oss härifrån, för just nu så tar vi mer skada nästan än om vi kan hela per sekund. Då ska vi se. Ser ut att vara borta för tillfället i alla fall. Kan ta fram en spikklubba och lite healing. Sådär. Kom då. Bort därifrån. Jävlar. Nej! Ja, men satan också. Ofta de... Hur många var det egentligen? Var hur många som helst? Åh! Och så sparade jag inte heller. Eller jo, jag sparade innan inspelningen av avsnittet, men inte längre fram. Så... Ja, det får vi göra om. Det var ju lite segt kanske. Så, då är vi här igen och ska försöka slåss mot de här jävlarna. Ok,
okej, han missar hela tiden alltså. Kanske det som är nyckeln. Nu har jag inte tagit en enda skada. Okej, nu kör vi. Kom igen, lite till. Lite till. Nej! Vad fan är det här? Okej, nu springer vi lite så att vi kan hela upp oss. Mm. Inte bra, det kommer fler. Ja, vi försökte. Jag tror att vi inte vill ta oss vatten över huvudet. Och vi ser att det är massa såna här. Så vi får helt enkelt kuta mot utgången här. Göra vårt bästa. Vi har en level up som vi kan använda om vi skulle hamna riktigt risigt till. Så kan vi använda den för att få fullt HP. Jag tror att det fungerar så att om man levelar upp till exempel hälsa så får man fullt hälsa. Så då kan man klara sig undan sådana här lägen. Men det ser ändå ut som att vi har skakat av oss dem tillräckligt mycket för att komma till utgången. Och ta med oss kodan till den där jäkla häxan. Ja, vi var tvungna att lida för det, men till slut så gick det. Det var ingen idé att mörsa ner dem. Det hade kanske inte riktigt fungerat. Det är inte det som är roligt heller, att bara stånga sig blodig mot såna här svåra motståndare. Utan de får man gå på sen när man har levlat lite till. Så att de inte rusar ut här nu. Utan håller sig kvar inne i grottan. Bra. Kan vi levla? Vi bör nog levla magika lite till. Yes. Och en perk ska vi ta. Ska vi boosta våra healing spells lite kanske? Det går ju bra. De är väldigt bra. Så det gör också att man kan spara magika till andra spells. Så vi kör på den. Okej. Okay. Finnevang. Då kan vi bara köra fast travel till Whiterun och Danica. Men seriöst, ska du vända ryggen mot mig när jag snackar med dig? Kom igen hörru. Wonderful. I'll use it to repair the tree. Thank you so much for. Ja, varsågod. Jag blev dödad en gång, men det är lugnt. Restoration magic. Ja, skulle vi kunna köra. Hur mycket har vi egentligen? Vi har en del, så vi kan levla lite. Det är bara att passa på när man får tillfället. Så, där får det räcka. Så lämnar vi henne i fred. Och då ska vi alltså, vi kan passa på att quicksava lite. Medan jag funderar på vad vi ska göra nu i Skyrim. Vi klarade alltså The Blessings of Nature som hade att göra med trädet. Och vi har lite olika uppgifter här. Då ska vi se. Den där är lite svår, för jag vet inte riktigt var ägaren är någonstans. Det är väl någon ledtråd som man får lite senare. Den här är extremt långt bort, som ni kan se. En väldig vandring från Whiterun. Men vi skulle kunna. Vänta lite, vad är egentligen Companions-questen just nu?
Är det den? Ja, kanske. Den här skulle man också kunna göra. Med hon fången. Men jag tror att jag går till... Okej, nu ska vi se. Var det uppe, var det nere? Kan gå till puben lite och höra skvaller, kolla läget. De brukar ha nya quests där som väntar på en. Som är lite side quest som man kan köra för att levla upp. Få lite gear kanske, lite fin loot. Hej hej. I enjoy this work well enough. Have you seen that shrine of Asura? They say the dark elves built it after they fled from Morrowind. Sight to see. Intressant. Here, take a look at this. Some of the Jarl's men came by and left this bounty letter. Need anything else? Två nya uppdrag. Och vi börjar med det som är närmast, tycker jag. Hålfred... Nej, Hålten. Streamcamp. Ja, det kan gå. Åh, satan också. Vi har blivit sjuka. Men det var härligt. Vänta lite. Blev vi bitna av vampyrer utan att jag kom ihåg att göra något åt det? Nej, jag tror inte det. Det kan inte ha blivit det, för det har inte kommit så långt i spelet. Bara fick för mig någon gång att jag blev biten i den här sparfilen. Och att jag glömde bort det. Men nej, så kan det inte vara. Jag har en äcklig grotta också. Eller en skriver, vad det nu ska vara. Så. Men vi kan passa på att... ja, precis. Vi kan toggla där. Så. Wow, helvete! Fan kom den därifrån? Jäklar, vad läskigt. Det var tidernas jumpscare. Bara helt från ingenstans. Och det var inte skriptat eller så, utan det kom bara... mitt från ingenstans. Men, vi fick lite träning där. Nu när vi ska ta oss in till... Halted Stream Cam. Här ser vi att det är lite kalabalik. Vad håller du på med? Jagar du efter en varg? Verkar inte så smart, men nu jagar jag efter någon som jagar en varg. Det är inte heller så smart, så vi skiter i dem och går in här istället. Okej, då har vi folk som är redo att slåss. Men det är jag också, så nu kör vi. Kan vi komma runt här och skicka in lite spells? Ja, här har vi en ingång. Okej, det gäller att identifiera tyngsta hoten först. Det kan vi gå på. Var är du? Sluta göm dig. Nice. Inte så svårt. Sallad. Äpplen och potäter. Och här inne, vitlök. Standard. Där är vargen. Eller om det är en hund eller ett björn eller vad det är. Ska vi se. Trevligt, men sen är det också en grotta här inne. Jag har för mig att det är ganska svårt. Att vi kommer stöta på motstånd. Ja.
Oh snap, stenar. Ägd. Då ska vi se. Potions. Ja, det var det. Minns ganska väl att det ska vara en riktigt tuff fiende här inne, men vi passar. Gotta have a sharp axe to cut through all that fat. Hurry up, we've got a merchant in the pit to take care of after we carve this thing. Nej, vi gick inte att vänta nu. Ja. Vi kör. Försök bara. Skulle kunna snipa honom. Vi fixar det så är vi ju klara med uppdraget. Okej, nu är det dags för riktiga grejer. Och nu gäller det. Jag tror att vi måste ha healing redo för att det här kommer bli svårt. Okej, nu kör vi på honom först. På chefen. Dö! Sådär, klarar med uppdraget och sticker därifrån. Vi kan stå här och slåss lite. Jävlar. Ja, det ser ut som att det inte var så svårt. Alla är döda. Jag vet inte vad han dog av. Var det typ att någon gick på fällan och sen kom stenarna igen, eller... vad hände? Ja, spelar ingen roll. Vi vann, de förlorade. Skulle kunna mina, men har inget att mina med. Ganska bra Warhammer. En yxa också, den kan vi ha ifall vi skulle behöva hugga lite ved. Sen så kan vi luta skärpen också. Great sword. Ja, det får jag ta. Nu har vi lite för mycket, så vi måste droppa hammaren eller greatsword. Två sådana här, då kan vi droppa en. Härligt. Och här är bara en däck. Från andra tjejen, eller vadå? Vad hände här? Ah, ja. De hade väl en skattkista? Massa potions. Nej, det var bara öl. Men i alla fall... Minor healing, health, minor healing. Det är bra. Jag fick ett råd från en lyssnare också om att skillbooks oftast väger, eller oftast har värdet ungefär 60. Och nu, wow, ännu en fälla. Så det kan vara bra att veta. Skillbooks är alltså ofta värda 60 ungefär. Det kan man hålla utkik efter. Men vi hittade alltså ledaren för det där gänget och mördade honom. Och det får vara det sista som hände. Wow, vad hände nu då? Vad fan var det här för något? Vad... blev jag skadad av? Var det någon... Det var bara pålar, typ. Eller? Det är att om man går in i dem så... Ja, det är så. Det var ju lite läskigt. Men... inte visste jag att vi skulle gå rätt in i en fälla. Men vi ska ta oss ut ur grottan och sen så får vi avrunda det här avsnittet av... Skyrim och allt möjligt skit hoppar på mig och brinner och allt sånt, men vi kan ta lite såna här godingar. Så mycket loot.
Det är bra. Men vi säger hej då. Hoppas du gillade avsnittet. Du får jättegärna prenumerera på Sparfilen. Trycka tumme upp eller tumme ner och kommentera videoklippet. Ha det bra. Hej då.